Varmt välkomna tillbaka till Handelsdagarnas webb-tv. Jag sitter här med en av Sveriges yngsta erkända tech-entreprenörer, den prisbelönte Joel Hellemark. Välkommen till studion. Tack så mycket, tack. Jag tänkte börja och fråga dig lite om programmering. Du började lära dig kod när du var 13 år gammal. Hur fick du liksom upp ögonen för det så himla tidigt? Vid det tillfället så började mycket av de här online-kurserna distribueras. Så att den första kursen som jag tog var Andrew Ng, som är en av de bästa dataprofessorerna på Stanford, som bland annat lär ut deras AI-kurser. Så han hade startat Coursera och de hade börjat lägga upp deras introduktioner till AI online. Så jag började ta de kurserna egentligen. Och sen så därefter så började jag få lite jobb som konsult inom programmering. Så det gick lite från att man lärde sig liksom baserna genom de onlinekurserna till att man sen började tillämpa det och fick lära sig under tiden. Ja. Men jag tänker att det är nog många, inklusive jag själv och inte minst alla de som går här på skolan, som länge funderat på att börja lära sig liksom. Och jag tänker, vilken ände sätter man igång i? Vilket språk ska man lära sig? Alltså, om jag vill lära mig koda imorgon, vad ska jag googla? Alltså, jag tror alltid att det är bra att ha någon så här forcing function, att det är någonting som tvingar dig att lära dig det egentligen. Så att det är ganska många situationer där jag som programmeringskonsult sålde in projekt som jag kanske inte helt visste hur jag skulle exekvera dem. Och sen så fick jag lära mig under tiden. Men nu finns det ju alla möjligheter i världen. Det finns Codecademy, det finns Coursera, det finns Udacity. Så det finns ju oändligt med onlinekurser egentligen för att bemästra liksom de övergripande kunskaperna inom programmering. Och sen så är det alltid bra med en sån forcing function. Absolut. Och alltså så här, hur mycket kod behöver man kunna för att kunna göra något produktivt med det? Liksom? Men det är en bra fråga. Men för att bli riktigt produktiv så krävs det ju att du har en ganska heltäckande förståelse. Men det handlar ganska mycket om att lära sig också. Det mesta av informationen kan du söka upp på Stack Overflow och så att du behöver inte veta allt, men du måste veta hur du kan identifiera hur du löser olika problem på Stack Overflow och andra tjänster. Men däremot så finns det ju liksom en fundamental förståelse som jag tror alla måste ha för att kunna vara produktiva i arbetslivet, komma på bra idéer och så. Men där handlar det mer om att lära sig att tänka som en programmerare. Hur löser man problem som en programmerare? Och nu har det ju satts ytterligare krav på att man också ska kanske ha en heltäckande förståelse för artificiell intelligens. Vad är det som man kan tillämpa maskininlärning på? Vilka problem kan man lösa effektivare med hjälp av maskininlärning? Men där tror jag att om du bara är liksom generellt, om du ska jobba som programmerare, så kan du ha en mycket mer högnivåförståelse för det. Just det. Men om vi går in lite mer på ditt företag, Sanna Labs. Idén som jag förstår det är att ta befintliga utbildningsplattformar och göra dem smartare. Addera liksom ett element av så här adaptiv förmåga att programmen känner av vilken kunskapsnivå du har. Precis. Kan du berätta lite mer specifikt vad det är liksom eran mjukvara faktiskt gör? Absolut. Så att om du kollar på utbildningsindustrin i stort nu så gör ett paradigmskifte egentligen. Vi går från att den var analog, du hade en textbok, till att all utbildning blir digital. Och i samband med att den blir digital så kan man utnyttja maskininlärning för att skapa mer individanpassade och adaptiva utbildningsupplevelser. Och det är det som vi vill bli egentligen motorn bakom. Så att istället för att vartenda utbildningsföretag ska behöva bygga sina egna AI-team så kan de integrera vår plattform in i deras produkter. Just det. Och en av de första produkterna som vi lanserade var då för att individanpassa innehållet. Så baserat på vad du kan, hur du lär dig, så optimeras utbildningen efter dig hela tiden. Så istället för att du behöver anpassa dig till utbildningen så anpassas den efter dig. Just det. Och jag förstår ju såklart att ni vill bli större, ni vill nå ut till fler och sådär, men själva tjänsten i sig, känner du att den har kommit tillräckligt långt? Eller finns det mycket kvar i form av
tekniska förhinder och sådär som gör att du inte kan förverkliga drömmen så att säga? Absolut. Väldigt många av de problemen som vi löser, det är inte säkert att de är lösbara. Så att vi ger oss an problem som, om vi löser dem så kan de bli enormt värdefulla, men det är inte säkert att vi kan lösa dem. Så att det finns alltid de liksom tekniska hindren. Men i varje stort paradigmskifte så krävs det också att industrin och produkterna börjar anpassa sig efter tekniken. Så först måste tekniken lite anpassas efter industrin. Vi måste anpassa oss till hur skolor arbetar idag, Visst. hur utbildningsprodukterna ser ut idag. Men vår ambition över tid, det är att de här produkterna och skolorna ska börja anpassas efter oss. Så att de ska se hur kan vi strukturera klassrummen annorlunda nu när vi har det helt individanpassat och när vi har AI. Hur kan en utbildningsprodukt förändras när den är helt individanpassad istället. Så att jag tror det skiftet kommer vi förhoppningsvis se de kommande 5 åren. Först har vi anpassat oss till hur skolsystemet och hur utbildningsprodukterna ser ut. Ja. Och sen vill vi att de ska kunna börja anpassas och verkligen utnyttja vår teknik i en annan utsträckning. Och det här går lite hand i hand med det, men hur jobbar ni för att liksom nå ut till fler befintliga plattformar, fler kunder helt enkelt? Så vi får väldigt mycket intresse inbound, så att jag tror liksom hela utbildningsindustrin är med på att individanpassning är framtiden. Ja. Och är väldigt angelägna om att integrera sina produkter. Så att vi får otroligt mycket inbound-intresse. Och för oss handlar det nu om att verkligen kunna möta det intresset som finns och skala plattformen. Men så att vi jobbar ganska mycket med press. Vi jobbar med att publicera case studies där vi bevisar att tekniken funkar och levererar resultat. Och sen så använder vi det för att få kunderna att komma till oss. Okej. Om vi vidgar perspektivet lite grann. Framtiden för AI. Vad ser du liksom för andra luckor där AI inte har tillämpats än, där man kanske eventuellt skulle kunna hitta en affärsidé? Så att generellt så är det ju de industrierna där du har väldigt stora mängder data. Det AI eller liksom maskininlärning i synnerhet gör väldigt bra, det är att lära sig att anpassa sig till olika situationer och miljöer och ta optimala beslut i varje given situation. Och det finns väldigt många problem inom sjukvård där du har enormt stora mängder data och där status quo är att du har liksom en one size fits all modell. Och de tror jag kommer börja använda sig av maskininlärning för att skräddarsy det i en helt annan utsträckning. Men jag skulle kolla på industrier där du har väldigt stora datamängder och där du kan göra en meningsfull skillnad genom att lära dig utifrån den här datan för att agera mer optimalt i varje situation. Så sjukvård, jag tror transport kommer bli enormt viktigt. Allt ifrån hur du allokerar bilar, hur du optimerar rutter och sen logistik i stort. Men jag tror att det kommer vara svårt i framtiden att hitta industrier eller produkter som inte använder sig utav AI. Så det här är en enormt stor möjlighet när ni kommer ut ifrån handel så att agera på. Och det kommer ett par sådana här möjliggörande tekniker kanske var 10:e år eller så. Du hade telefonen, du hade internet och nu tror jag att du har AI. Så kollar du på nästa Spotify, nästa Klarna så tror jag att de kommer vara helt byggda på AI. Och, förmodligen så kommer nog världens största bolag om 20 år vara ett AI-bolag. Du har ju någonstans, genom att starta ett sånt här bolag så pass ung, visat att man måste inte gå den här liksom klassiska karriärsbanan innan man ger sig ut i ett venture. Liksom. Men om man tänker då, de som tar examen här snart, de kanske vill starta liksom ett bolag i just AI eller något annat. Vad är ditt tips till dem när man ska sätta igång och liksom, jag vill faktiskt bygga en business? Det första är ju alltid att kunna attrahera liksom exceptionell talang och det kan ju vara svårt när man är ung. Jag grundade Sana när jag var 19 och det är svårt att få någon att gå från att jobba på Google eller BCG eller
eller något annat stort bolag till att joina en 19-åring som har en idé om att liksom förändra utbildning. Så det blir på något sätt första problemet. Och där får du en så här catch-22, att innan du har rekryterat någon så blir det svårt att rekrytera någon. Ja. Så att liksom försöka hitta smarta sätt att komma över de här catch-22 tror jag är viktigt i början. En annan catch-22 du har är att innan du har några kunder så är det svårt att få en kund. Så att försöka hacka dem där så bra som möjligt. Men det första handlar ju om att göra din första rekrytering, och den första rekryteringen jag gjorde var att vi fick in en väldigt senior person, och det gjorde sen att vi kunde attrahera fler liksom seniora personer. Lite snöbollseffekt nästan. Precis, och detsamma var med de första kunderna vi tog in. Då fick man vara lite smart i hur man tog in dem. De kanske fick en bättre deal för att de var tidiga, och när vi väl hade dem på plats så blev det lättare att få nästa. Men att försöka hacka catch-22 i alla de här olika delarna tror jag är viktigt. Om man sen går över på finansieringssidan, hur viktigt är det att liksom känna att man har funding tidigt? Det finns otroligt mycket olika sätt att finansiera ditt bolag idag. Så att du har allt ifrån att du tar in en tidig kund. Vi har i ganska många situationer sålt produkter som vi inte har haft, och sen så finansierat utvecklingen av produkten baserat på våra kunder. De andra det finns väldigt många olika typer av företagslån idag som funkar bra, och det finns också en ganska stark community av privata investerare i Stockholm som kommer utifrån, har gjort exits i Klarna, Spotify och så vidare. Så att jag tror idag så är det nog betydligt lättare att få access till det här första kapitalet än vad det har varit tidigare. Tack så jättemycket för att du kom hit. Tack. Det var det vi hade tid för. Nu är det alldeles strax dags för välkomsttal här i A3. Vi ses om en liten stund. Tack så mycket. SEB is all about helping people achieve their aspirations. No matter who you are, where you're from, what your age is, or what your goals might be, ambition can be found within anyone, anywhere. We are truly dedicated to your success because we believe so strongly in you and what people like you can achieve. Not just for us as a bank, but for society as a whole. People who strive to be more, solve our collective problems, create new opportunities, and keep the wheels of our economy spinning. So helping them is helping us all. That's why we take our job of serving you very seriously. That means offering you world-class service and world-class advice from experts in every field of business. But since we're also aspirational, we believe that people's needs go beyond good business advice. We care about the ups and downs of people's lives and want to help them through it. We want you to feel that SEB is more than an ordinary bank. SEB. Care for ambition. The world of work is changing faster than ever. Entire industries are being disrupted. Businesses have a choice, and so do you. Embrace change or be left behind. Will automation accelerate your career or stall it? At EY, we're embracing change and see opportunity where others may see threat. We're disrupting ourselves while building a workforce for tomorrow. What matters most in the transformative age? We believe it's your mindset, in addition to your skill set, that will help you succeed. Analytics, innovation, and the ability to think and act globally. Bring us your curiosity. We'll show you how better questions can build a better working world. Bring us your open mind. We'll show you how technology is creating new frontiers in profession.